Själva anledningen till att jag står här i den här spikedräkten, det är att vi håller på att spela in en vignett till Talang Sverige som kommer senare i vår. Och jag tror att det kan bli en ganska rolig vignett, även om jag själv kanske inte känner mig helt bekväm. Men jag spelar med. Ja, ryktet som säger att jag ska skjutas ut ur en kanon. Jag har väldigt svårt att tro på det ryktet, men... Jag är någonstans vid Spånga utanför Stockholm. Vi har spelat in introfilmen till Talang som en slags reklam, som en liten teaser till hela Talang-programmet då, som ska sändas sen. Och det var väldigt kul. Jag fick liksom agera lejontämjare slash hästdressyrska. Nej, vad kan det heta? Men lejontämjare. Men jag hade en piska, hade jag. Men det som var tråkigt med den här piskan var att den var i tyg. Så att när jag liksom... Du vet, det lät ju ingenting. Så jag fick göra mina egna ljudeffekter. Jag utesluter ingenting i det här läget. Jag hade också väldigt svårt att tro att jag skulle stå i en ganska tunn sparkdränk som jag i alla fall är 44 år för gammal för att ha på mig. Men det gör jag ju bevisligen. Nej, men sen var det ju två killar som håller på med eld. Alltså de typ så där kom bakom mig och slängde så här med bollar. Pojkonstnärer heter det. Pojkonstnärer, tack. Pojkonstnärer heter det. Och det var ju skitcoolt. Och vad som var så bra var att jag blev ju uppvärmd hela tiden på ryggen. För att man frös ju, för vi har ju spelat in utomhus. Så det var lite häftigt.